Februaristejen vinner Olga Utka. Sara Brodin tränar Hesto Gustav Johansson. Grattis! Tack! Du, Olga och Jägersro, det är en bra kombination. Ja, precis. Hon är säker och gör det alltid bra. Så det har väl varit lite tillfälligt. Jag tycker hon har gått bra varje gång och här på Jägersson lyckas vinna. Vilken vinter hon har haft ändå. Verkligen, hon har tjänat fina pengar och som jag sa har varit väldigt jämn och säker. Och så går hon in i kväll igen och det kändes som att de föll ifrån en efter en där i loppet. Ja, precis. Hon var väldigt seg till en början men det gjorde ingenting. Hon sprang med där bak och sen skulle avgöra så var hon väldigt stark så att det var bra. Du körde till och med invändigt där till en början såg det ut som. Ja, precis. Det var väl inte liksom så konstigt men vad säger jag? Följde inte riktigt, men sen när jag ser till en ökad och gjorde hon det. Så väldigt stark ut där, 500 kvar. Ja, verkligen. Det kändes ju väldigt bra de sista sväng. Stort grattis! Tack! Gustav Johansson med Olga Utka som Sara Brodin tränar vinner februari stejen.